som lyfter fram en boll för Magnus Eriksson. Det var Sonke Sundberg, får en liten knuff där från Magnus Eriksson. Och hur gick det nu med Noah Sonke Sundberg? Han får ju inte bli skadad nu i det här läget när han ska till Brasilien imorgon. Han halkar till illa där och det såg inte riktigt bra ut där för den unge 20-årige Noah Sonke Sundberg som är på lån ifrån AIK och som sagt uttagen till OS. Tänk om man skulle göra sig illa här så att han inte kan spela vidare här och tvingas tacka nej till de olympiska spelen. Det var ju oerhört trist. Ja, Johannesson signalerar efter våren tror jag, om det är... Ja, våren kommer in. Jag vet inte om han gör illa sig i låret eller om det är... Ja, det ser ut som att det är hälen.